handla om massuppfattningar. Missuppfattningar! Ice cold. Release Live and Assign, Göteborg, parken, nu kör vi, det här är Robban från Adept. Nu ska vi supa ner oss, jag är inte alkoholist, han kanske är alkoholist. Antagligen inte, men jag är absolut inte alkoholist, för min mamma kanske kollar på det här, hej. Vinnarna ikväll vann en tjafsande jury och en hängiven publik. Och vinnaren är... Jag kan väl få leka idol om jag har chansen. Vinnaren är... The Last Band! Välkomna upp på scenen. Så är det. Här står skåpet ikväll. Jajamän. Ja, för fan. The Last Band. Fan, så mycket skägg och så snygga skor. Det går inte att motstå. Underbart!